Då var det äntligen dags. Ögonblicket som vi förberett oss för i ett helt år är här. Vi kastar loss och börjar långsegla mot Medelhavet. Vi har kastat loss! Vi har bott heltid ombord vår kära Solvind i ett helt år. Och de senaste månaderna har spenderats med att genomföra alla viktiga installationer som behövs för att hon och vi ska vara redo att ta oss ut på större hav. Det har varit en lång och krävande process med många upp- och nedgångar för att nå hit där vi är idag. Alltså det känns fortfarande så konstigt. Och vi är så otroligt spända på att få dela vår resa med er. I det här avsnittet ska ni få hänga med när vi gör våra första etapper av vår långsegling. Så hämta något gott att snacksa på och följ med när vi kastar loss från vår hemmahamn och ger oss ut på vårt livs största äventyr. Tack så mycket. Tack. Okej, dagen är kommen och vi kastar loss mot Medelhavet idag, om typ några minuter. Första stoppet kommer bli Gotland. Och där kommer vi fira midsommar. Det känns sjukt att vi äntligen är här och att vi ska iväg. Efter så många månader av förberedelser och längtan. Så nu kastar vi loss. Nu sticker vi härifrån. Och ja, sikten mot Medelhavet. Det känns sjukt overkligt. Vi har packat allt. Båten är i ordning gjord, städad, allt är på sin plats, tror vi i alla fall. Det kommer väl ta minst 12 timmar till Gotland. Vi såg för några dagar sedan att det skulle vara bra vind i natt och sen har det hållit sig. Så att nu hoppas vi att det håller och att vi får en härlig seglats. Nu kastar vi loss Bianca. Vi har kastat loss! Wow! Alltså det känns fortfarande så konstigt. Alltså det är så weird! Nu är vi på väg mot Gotland. Mot Gotland. Första stoppet Gotland. Och vi ska segla över natten. Vi har en till segelbåt bakom oss här. Så det här ska bli så sjukt alltså. Jag vet inte vad jag ska säga. Nej, för någonting. Jag försöker hitta ord för att beskriva vad jag känner. Så många gånger har man liksom tänkt att det här inte ens ska hända typ. Ja, ja, absolut. Och nu är vi här. Ja, nu är det liksom på riktigt. Och vi har lämnat hamnen. Ja. Nu helt plötsligt så fattar vi att det är på riktigt. Jag kan fortfarande inte riktigt fatta att det är... Nej. Att vi ska bara fortsätta Nej, neråt. Liksom. Precis, det känns som bara, nu ska vi segla till Gotland. Ja, det är typ där. Min hjärna kan inte ta in mer information eller mer, alltså kan inte comprehenda mer. Jag tror att det är för att vi har varit så mycket liksom projektmode. Ja. Och nu helt plötsligt så är vi så pass klara att man är så här, oj, nu kan vi börja leva igen på båten. Ja, hjälp. Jag fick faktiskt huvudvärk nu för att det känns som att det är så mycket spänningar som bara släpper nu. Jag kände det i axlarna idag att jag liksom var helt öm för jag har gått och spänt mig så här. Planen är i alla fall att vi ska segla över natten. Till Gotland som första stopp, Visby i planen. Sen ska vi vara där några dagar och fira midsommar, ha det trevligt, njuta lite. Och sen ska vi till Västervik. Ja. Så får ni se vad som händer sen. Så får vi se vart vi hamnar. Det är verkligen ett äventyr som börjar nu. Ja. För er som inte har sett oss innan så är vi Erik. Och Bianca. Och vi har bott vår båt i ett år och förberett båten för att göra det vi äntligen har påbörjat. Och det är att segla till Medelhavet. Och sen ska vi ha massa stopp längs vägen. Vi har aldrig gjort det här förut. Vi har aldrig haft en båt förut. Vi har aldrig kittat en båt förut. Men det har gått på något sätt så är vi äntligen här. Och det känns helt galet. Och nu ska ni få följa med och se vad som händer. Exakt. Så det kommer bli en intressant resa. Ja. Och så roligt att ni är här. Att just du är här och tittar på den här videon. Välkommen! Det hjälper oss jättemycket om ni prenumererar på kanalen och gillar. Så tusen tack för det. Nu sitter vi här och käkar lite soppmiddag i mattermosen som vi har preppat tidigare. Så himla nice.
jättegott. Och det är inte jättemycket vind faktiskt just nu. Så här var det sist vi seglade till Gotland också. Men det börjar. Man börjar kunna känna nu. Vi börjar kunna ana. Nu är helt plötsligt så båten får lite lutning. Så snart ska vi rulla ut förseglet också. Och så kanske det går lite snabbare, för nu går det inte så himla fort. Smyga sig på. Vi fick även mer vind i seglen. Men det blir ju aldrig helt mörkt på sommaren här i Sverige, så vi kunde se hur horisonten målades orange när solen försvann och såg den sen stiga upp igen lika fort som den försvann. Vi kände oss sjukt taggade och förväntansfulla inför det som vi hade framför oss. God morgon, god morgon. Nu tittar solen fram. Det har varit en ganska kort natt, måste jag ändå säga. Tidigt på morgonen började vågorna att byggas upp allt mer, vilket dels gjorde allt mer obekvämt och tröttsamt. Men också resulterade i en lite sjösjuk Bianca. Efter ett tag lyckades hon återhämta sig och vi hade avklarat första etappen till Visby. Vi är i Visby! Och det har varit en ganska intressant natt. Det har varit otroligt gungigt och Erik har dygnat. Du har inte sovit någonting på hela natten. Nej, alltså jag somnade till så här en sekund och sen så vaknade jag upp av en känsla av att jag ramlade. Men då var den där båten var uppe på en våg och på väg ner en annan. Alltså det var väldigt, väldigt vågigt. Det gick väldigt fort, så det var ju kul. Men jag blev extremt sjösjuk. Men överlag så det här har ändå gått bra. Vi tog oss ändå hit. Jag ser helt galen ut så, mitt hår. Men vi har inte ätit någonting, så att vi har dukat upp lite brunch. Vi ska få i oss lite energi. Och sen ska vi väl gå och ta en kaffe och kanske strosa runt lite och ja. Sova i en park, på en parkbänk. Typ sova lite också. Jordgubbar i mjölk. Avokadomacka, lite äggröra. Det här behövs just nu. Var ska vi? Vi ska försöka skaffa lite energi. Vi skulle ta 20 minuters powernap och det blev 3 timmar. Ja. Så vi tänkte att vi ska försöka gömma oss lite från vinden och hitta ett café och ta en kaffe och försöka få tillbaka lite energi. Man känner sig fortfarande ganska... Jag tror inte bara det att jag seglat, tror också det att man... Alltså, för att det har varit så mycket anspänningar senaste tiden. Man var så himla stressad. Och nu så bara släpper allting. Och då så känner liksom hela kroppen av det. Vad här vi gick med typ... För ett år sedan så gick vi precis här när vi hade seglat med dåvarande Filippa 2. Vad sjukt! Och nu är solvind. Och nu är vi här med solvind. Jag kommer ihåg, jag gick exakt vid den där soptunnan. Den här soptunnan? Ja, exakt den här. Mm.
kan man ta sig en liten kaka? Ja, det här kommer nog mycket. Jag hoppas verkligen att man får tillbaka lite energi. Ja, skål! Nej! Jag hittade, jag såg att den här satt på min telefon. Jag har ingen aning om var det kommer ifrån. Det är typ ett litet, ja, ett litet klistermärke där det står 11. Jag var såhär, åh, undrar vad det betyder liksom. Så kollade jag upp det. Och 11 är transformationens tal. Ettorna står för nystart, begynnelse, upplysning och nya möjligheter. Det är coolt, inte det? Ängelnummer 11. Betydelse. Okej, det verkar som att det kanske betyder lite olika saker. men ja, jag väljer att tänka att det betyder någonting bra i alla fall. Någonting om typ nystart och om att man... om nya möjligheter och... Var kommer den ifrån? Vad är det för någonting? Ser du den här lilla lappen? Den satt liksom på min telefon så här. Det är något typ av japanskt eller kinesiskt tecken. Kan man kolla upp typ på Google översätt vad det betyder? Alltså det är ju 100% från typ någon så här elkabel eller någonting. Typ Starlink elkabeln eller något. Det betyder säkert bara så här klass 11. Nej. Jag tror att det betyder någonting speciellt faktiskt. Väljer jag att tro på i alla fall. Aj. Ja, hur länge satt vi där? Det var 3 timmar. Det var en långsam kaffe. Ja. Men det var så perfekt att sitta där i stolen, luta sig upp, titta upp i träkronan och bara... Det var så härligt. Ja. Det var precis det man behövde. Ja, man var ju orolig över så här, hur lång tid det skulle ta innan man kunde relax mode. Ja. Men det tog ungefär en timme och sen så insåg man att ja, det är skönt att ta det lugnt. Verkligen. Ja, nu har vi köpt lite mat, gick tillbaka till båten. Laga lite, chilla lite. The comfort food. Lite comfort food. Och så vill vi på att prata lite om vad vi ska göra imorgon. Vi har ju absolut inga planer för imorgon. Imorgon är det ju midsommar. Men jag tänker att vi tar dagen lite som det kommer och ser vad som händer här i Visby. Och ja, se om vi hittar på något kul. Ja. Skulle du sammanfatta dagen? Lång. Lång? Sjukt lång. Jag sa bara, den här dagen var så lång. Och sen så bara, just det, jag har inte sovit någonting. Du har dygnat. Det här, och lite oliver, mozzarella, cocktailtomater, olivolja, lite vin. Du sa verkligen allt som stod på bordet. Men allt. Alltså det var precis vad man behövde. Ja. Så här, ordentlig mat. Mm. Man har varit så här, man har den här liksom känslan i kroppen när man har dygnat. Mm. Nej. Och inte ätit ordentligt och ja, det har rört sig och man är helt slut. Men det här var skönt faktiskt. Ja. Och imorgon, lite i magen. Imorgon är det midsommarafton och det ser ut att bli en så här perfekt sommardag här i Visby. Så att, då ska vi njuta, vi ska maxa morgondagen. Vad ska vi göra? Det får ni se då. Tack och hej, det är på sig. God morgon! God morgon! Vi hade verkligen en jätteskön eftermiddag igår, känns som. Det känns som att vi verkligen fick bara vila ut och ladda batterierna lite. Ja. Och sen däckade vi totalt på kvällen. Ja, det var länge sedan jag sov så tungt. Alltså jag sov som en stock. Och så vaknade jag typ vid 7. Och så satt jag mig och typ läste lite och du sov fortfarande. Och sen så bara la jag undan boken och så sov jag typ 2 timmar till. Det var jätteskönt. Så att nu är vi på väg till ett fik. Ska jag käka lite frukost och kolla lite klipp och kanske posta att vi är här, för det har vi inte gjort. Men det ser ut som att det ska bli en fantastisk dag, så att
Vi är sjukt taggade på lite midsommar i Visby. Jag har aldrig firat midsommar i Visby. Nej. För att Visby har ju verkligen en lite så speciell betydelse för oss. Vi åkte hit när jag fyllde år, när vi typ hade förlåt oss ganska nyligen på vintern. Och sen på sommaren så åkte vi hit tillsammans. Och så började vi prata om så här, åh tänk om man skulle typ ha ett hus på Gotland och mysigt det hade varit. Och så har vi åkt hit flera gånger liksom. Och det är alltid samma känsla när man kommer hit. Det här lite så här romantiska, idylliska, man saktar ner, ja. Det är verkligen som en sån här stress relief tycker jag, att komma hit. Det är verkligen bästa, alltså perfekt stopp. Oh, det känns det var 3 shots i den här. Stabil frukost. Nej. Oj, alltså du har jättemycket på dig. Vad gjorde jag? Vad sjutton gjorde jag? Alltså det där är helt sjukt. Vart kommer det ifrån? Jag vet inte, jag lutade mig inte ens. Jag får nog boka den där tvättstugan idag. Alltså. Det är inte blåbär va? Nej. Nej, det är något annat bär. Ska jag hämta en servett? Ja, jättegärna. Alltså va? Åh, det var när jag lutade mig så här Erik. Nej. Okej, dagens mission är att vi måste ta oss typ över halva Visby. För att ta tag på åksjukeplåset till mig. Nej, det sitter ingen där. Jag tror bara vi går istället. Så vi behöver gå typ 40 minuter någonstans. För att det var det enda apoteket som hade åksjukeplåster. Så jag ringde Kry i morse och fick utskrivet på recept. Så att nu är vi på väg dit, men vi måste skynda lite. Nu får vi också se ganska mycket av Visby. Vi behöver ta oss genom halva stan. Det blev en ganska lång promenad tillbaka sen. Ja, det var lite väl långt. Men det är så här det kommer vara nu när man ska ta sig runt. Vi funderar ju på att skaffa såna här ihopfällbara cyklar, små. Men de är ganska dyra och tar ju dessutom plats. Och vi har hört lite blandade åsikter. Vissa säger att vi använder dem hela tiden. Och vissa säger att de har legat ihoppackade hela tiden. Vi har knappt använt dem. Så vi har väl sagt att vi kommer testa oss fram lite och se hur vi tycker att det funkar. Känner vi att vi verkligen skulle behöva det, då är det lättare att motivera och köpa 2 stycken. Men som det är nu så får vi promenera. Eller ja, man kan ju ta buss. Eller typ så här, hyra moped, hyra cykel och sånt. Elskoter går ju såklart också. Men nu håller vi på att laga lite midsommar lunch / middag. Sen imorgon så bär det av till nästa stopp och det är Västervik. Så där ska vi träffa lite av min familj och ja, så kanske sitta och jobba lite ett par dagar och sådär. Så jag håller på att koka lite potatis med dill. Ska vi steka lite kyckling och lite tzatziki och lite... Det var verkligen inte traditionellt midsommar. Jag tänkte inte på just det. Jag bara tänkte så här, vad är gott liksom. Och sen lite buffalo mozzarella med nektarin, stekt nektarin. Jag tror det kommer bli rätt nice alltså. Mm-hmm. Så fick vi tag i ett gott vin vi ska testa idag. Ett orange naturvin. Det tyckte vi kändes lite somrigt och härligt. Så det ska vi dricka till vår mat. Lite mat till slut. Du ska alltid ha så mycket olika grejer, vilket jag verkligen tycker om. Men det blir väldigt mycket disk. Ja, det är okej. 100 olika tallrikar.
Var det gott? Mm. Det var jättegott. Alltså det här vinet var också jättegott. Mm. Från Portugal. Det ska vi. Ja, det ska vi faktiskt. Portugisiskt vin. Jag vet inte om jag smakade det förut. Nej. Idag är inte riktigt lika fint och härligt väder. Det är regn, väldigt lite vind, ganska guppigt, grått. Inte jättetrevligt. Men just nu är inte regnet det jobbigaste, utan det jobbigaste är att vi inte har så mycket vind. Så vi typ bara guppar runt här. Det skulle blåsa typ så här 8 meter per sekund, vilket det gjorde till en början. Men nu är det 4 meter per sekund, så vi i princip driver med lite sakta. Nej men alltså, det är inte jättemycket som händer här faktiskt. Jag har testat mitt sjösjukeplåster och det verkar hjälpa, så det är ju skönt. Men dag två blir det inte riktigt, men andra etappen till en början inte jätterolig. Men vi får hoppas att det kommer lite mer vind snart. Vi tar oss framåt i en stadig takt. Vi ligger mellan 6 och 7 knop nu. Ganska behagligt. Guppa lite fram och tillbaka. Men både jag och Bianca mår bra. Och vi kommer vara framme ganska tidigt där borta. Först gick det väldigt långsamt för att det inte var någon vind, men sen kom vinden ikapp oss. Så nu så är vi på väg ut snart halvvägs från Gotland över till Västervik. Woo! Ibland kommer någon stor våg och hela båten bara woo! Men autopiloten funkar skitbra. Woo! Så det är nice. Men vi tänkte testa vår Starlink nu och se om den fungerar. Man behöver aktivera, när man är ute så här långt ut på havet, så behöver man aktivera typ en extra data för just när man är så långt ut. Så då har vi gjort det nu, så ska vi se om det fungerar som det ska. Det tog ett tag för Starlinken att liksom hitta en satellit. Men nu så har vi online, så nu har vi nät. Vi är mitt ut mellan Gotland och Västervik. Det blåser 10 meter per sekund medvind. Jag kan sitta och skriva i familjechatten och hålla dem uppdaterade. Så det är sjukt coolt. Oh shit! Bianca sa att det var skitcoolt, men ni hörde säkert inte det. Liksom blivit en liten testa utrustningsdag idag också. Nu har vi lite vind som kommer lite snett bakifrån. Nu blåser det på ganska mycket, men förut så gjorde det inte det. Då var vi tvungna att använda spirbommen för att putta ut förseglet på samma sida som storseglet, för att den inte skulle kollapsa hela tiden och banka och hålla på. Så då gick det mycket mer smooth. Och sen har vi satt preventer också till storseglet för att den också höll på att vara dum. Men så just nu känns det ganska stabilt. Vi gungar ju lite liksom fram och tillbaka.
revi seglen igen. Nu börjar det blåsa på ganska ordentligt. Bort. Typ 12-13 meter per sekund i stadigt. Så är det ganska höga vågor. Och Bianca styr på bra här. Whoa, oh shit. Det är liksom vågorna tar tag ibland. Känner vi vibrerar runt. Ja, GPS fart 9 knop. Surfar vi med vågorna här. Nu guppar det på bra här. Alltså. Jag är sjukt glad att jag har sjösjukeplåster, för att hade jag inte haft det nu så hade jag nog blivit väldigt, väldigt sjösjuk. Vi konstaterade precis att vi tror att vågorna är ännu högre än vad de var när vi seglade till Gotland. Ja, vi fick precis en ordentlig splash. Det bara så här, kom vatten över hela siktbrunnen. Så vi bara tittade på varandra och vi bara, vad hände? Ja, det är absolut till och från lite mer rough än vad det var till Gotland. Men jag känner ingenting, så det är super super skönt. Så det var värt vår 40 minuter långa promenad igår till det här apoteket som hade ett paket sjösjukeplåster kvar. Ja, det känns väldigt skönt. Det har regnat konstant de senaste 2-3 timmarna. Vi är helt dyngsura och nu börjar vi närma oss Västervik. Är det snö? Nej. Så är det snö? Det ser ut som snö. Det är något vitt där. Det är inte snö. Vad är det då? Det är inte snö. Då var vi i Västervik. Västervik! Och ja, vad ska vi göra idag? Ja, idag ska vi träffa lite av min familj. Det ska bli jättemysigt. Ja. Alltså innan det så tänkte vi gå in här i Västervik och kika runt lite. Vi har varit här en gång tidigare när vi var här och klättrade. Det var inte här i Västervik, men lite utanför. Ja, men vi såg ju på hotell en natt. Ja, just det, det gjorde vi. Och det är jättemysigt här. Så att, en riktig sommarstad. Ja, det känns skönt att få landa lite här några dagar. Jag tror det kommer bli bra. Ja. Det var verkligen perfekt att efter en hård etapp få koppla av några dagar och få umgås med familj samtidigt som vi utforskade närområdet. Det kändes så roligt att få dela vårt lilla hem och vardag och skapa nya minnen tillsammans som vi kommer kunna se tillbaka på under vår långsegling söderut. Vi stannade så pass många dagar att vi till och med hann hitta några favoritställen. I nästa avsnitt kommer ni få se när vi fortsätter segla söderut. God morgon, nu är vi på väg mot Kalmar. Vi upplever vår bästa seglats hittills. Vi får också en ordentlig försmak av det livet vi seglar mot nere i Medelhavet. Och se till att prenumerera på vår kanal för att inte missa kommande avsnitt och häng med oss på resan. Det är så sjukt att vi är här nu. Vi har liksom tagit oss hit med vinden.